Appspotter, eller hur det nu ska uttalas, ser vi här. Och förra gången så satte jag en trea. Jag sa att 3,30 ser ut att vara ett signifikant stöd. 5,10 behöver tas ut på ovansidan och följas av en ny högre lågpunkt för att jag ska bli lite mer positiv. Vara neutral. Här kommer det siffror 20 september. Aktien fortsätter att prestera nya. Nu har den punkterat den här nivån. Och för varje nivå här så ser vi att vi inte fått några nya högre toppar. Så jag är ännu inte riktigt neutral. Men fortsätter den etablera sig under den här nivån här. För 3,30. Så kommer jag svänga över mer åt det negativa hållet. Det pekar trots allt fortfarande neråt. Och köparna kommer inte riktigt tillbaka trots att det har varit ganska bra edge för det. Så jag är fortfarande neutral. Så är det att 20 september var det siffror från den här aktien.